Jag fick ett... Den här dagen är bäst för mig. Jag har fått tag på min snus. Tjena YouTube och välkommen tillbaka till en ny video här. Det här bara blir en uppdatering. Jag har laddat upp en video från telefon. Men något otroligt hände idag. Ett mirakel. Jag fick äntligen ett svar. Jag fick ett samtal med Snusse. Hon fick låna sin personals telefon. Och jag är så jävla glad för att jag fick höra hennes röst igen. Fy fan. Det var någonting jag behövde höra. Min snus. Och hon försöker ju få tag på en ny telefon. Så vi får hoppas. Det kommer nästa månad. Och ja, jag grannade på hur hon fick, om det var personalen som gav henne mitt nummer. Det hoppas jag faktiskt. Trodde faktiskt hon hade fått min present, men det har inte kommit annan. Jag hoppas det då. Jag hoppas det kommer. Men nu har jag fått höra din röst, Snusse, så egentligen det jag har skrivit i brevet, det är ju egentligen inte precis så vettigt nu då. Men du kommer gilla det ändå. Plus jag skrev ju mitt nummer där och adress hem till mig och Instagram-konto och YouTube-konton. Men nu vet jag att det var min snusse som tittade på mina videos. För att min snusse har tittat på sin snusse genom sin snusses tv. Min snusses tv. Snusses snus. Vad säger min snusse? Vad säger min snusse om snusses i sin snusse i tidningen? Du får gärna säga det när du ser den snusse. Snusse! Nej. I alla fall, jag tänker inte göra detta så långt. Jag ville bara uppdatera er att jag har fått tag på min snusse-snus. Alltså, det är min babe. Alltså, jag kallar den för snusse, hynne, älskling, my love, babe, baby, baby, pussgurka, allting. Min lilla lökring. Kanske inte lökring. Jag har aldrig kallat min snusse för men, ja, jag gillar lök. Det ringar också. Men ni får stay tuned för att jag kommer göra någon video om Disneyland Tragic Endings Grace and Moisture som jag har lust att prata på engelska då. Och jag vill bara uppdatera er att min mamma är i Arvika på sjukhuset med min systers kille då, som har åkt i en bilolycka ner i diket då. Han åkte ner i diket. Och han vet ju inte om han fuckade upp sin rygg då, så han ska röntga ryggen. Men i alla fall så är jag så jävla nöjd att jag har fått höra min snusses röst. Fan vad pinsamt det lät, alltså, bara, vem är det här? För jag såg ju bara att det stod ett nummer, men nu skrev jag att det är hennes boende då, så en liten bild på min snusse då. Men snusse, jag är så jävla tacksam att du hörde av det nu. Alltså jag trodde nästan hoppet var över alltså. Men det trodde jag redan i fredags. För jag tänkte ju faktiskt ringa då också till personalen och fråga om det gick och prata. Men eftersom att snusse har tittat på mina videos så förmodar jag att det är därifrån snusse har upptäckt att jag ska skicka posten då. Och jag hade ju nästan egentligen redan hoppats på att hon hade fått brevet om man... Jag hoppas verkligen inte att den hamnade fel. Då stryper jag mig själv. För det presenter som ligger där i är ju någonting som är lite jävligt dyrt är det ju inte. Men det har ju kostat ju. Och om den hamnar i fel postlåda så hoppas jag att den personen som upptäcker det skickar vidare den. För det är bara min snusse som ska ha det brevet. Och det som är i. Nej, det har gått en vecka nu. Så jag postar. En vecka och en dag då. Ja, du snusse. Det här är ju någonting vi måste egentligen lära oss också. Det som jag sa i någon video. Att vi måste acceptera att vi inte pratar varje dag heller. Och det är ju skönt nu. Att jag vet fortfarande att du finns där och du mår bra och jag mår bra och jag lever och ingenting har hänt sådär. Så det är ju det som är, jag var ju i mörk situation och trodde nästan att någon hade stulit min snus eller kanske skadat min snus eller våldtagit min snus eller vad fan som helst.
Eller at hun hadde halket og slaget ihjel seg. Det er det jeg gikk og trodde først, ja, liksom. För den dagen, första gången jag ringde min snusse innan när min snusse tappade telefon, det var ju när jag stod utanför pizzerian den fredagen. Och ja, då blev jag orolig. Eller ja, i första ringningen jag tänkte jag bara, nej, hon anlevar den. Hon ringer väl sant, tänkte jag. Men ingen svar. Och så ringde jag vidare, ringde på Snapchat, ringde på Instagram, ringde på Discord och ringde på... Discord ringde jag faktiskt för några dagar sedan, tror jag, en halv vecka sedan kanske. Och sånt. Så jag fick ju inget svar någonstans, då tänkte jag bara, nej, nu har det hänt något. Och sen vid midnatt, där kommer flygplan, och jävlar vad det flyger. Jävlar vad ljus det var ute. Så då liksom blev jag orolig, så fick jag tag på någon granne som bodde i närheten där, så gav mig numret till personalen. Så ringde jag dit och så sa de i alla fall att hon hade tappat telefonen. Och jag bara, tack gode gud att det inte var något annat i alla fall. Hellre det än att snusse åker illa ut. Så nu är dagen... Åh, complete! Mission success. Fy fan vad det luktar! Jag måste duscha. Min snus har tittat på sin snus i varje dag nu. Och snusse sa att hon skrattade. Jag tror mina på att hon skrattade flera gånger. För första videorna jag typ gjorde efter min snusse tappade telefon. Då gjorde jag någonting som snusse tycker är roligt. Att jag luktar ifrån kalsongerna. För det luktar ju även om jag liksom lyfter upp byxorna så här. Då luktar det ju upp till min näsa att det luktar skunk. Ni vet, pungsvett är inte precis nu jävla gött att lukta på. Men i alla fall, ja. Nu känner jag i alla fall mig lättad. Och mjuk inombord. Så att ingenting har hänt. Och att jag fick tag på min snusse. Det är jag tacksam över. Och snusse sa att snusse skulle försöka ringa mig på nyår. Ska jag försöka ha ljudet på då? Jag var orolig om det var Benga som ringde mig eller någonting. För han har ju hemligt nummer så det irriterar mig. Men det stod ju inte hemligt nummer så jag tänkte på, vem är det som ringer? Så jag svarade bara, hallå? Så hörde jag någon. Och så sa jag bara, vem är det här? Och snusse introducerade sig till mig. Och jag bara, snusse! Fan vad glad jag blev. Åh gud, jag saknat det som fan. Men jag hoppas i alla fall att du ringer mig några gånger. Nu har jag ju lagt in numret då. Så är det ju någonting. Och innan snusse får sin telefon så är det bara ringa om snusse får. Behöver inte ringa om du inte kan. För nu vet jag ju att du fortfarande lever och har det bra. Så så jag är väldigt nöjd med det. Men nu mina damer och herrar och hynne och snusse, eller ja, hynne, så ska jag gå ner till tvättstugan och bli klar med städningen här. För jag har städat lite grann idag då. Och mamma kommer väl inte hem än. Jag vet inte, jag har inte hört något. Hon skulle skriva när hon kommer hem. Eller åker då, hon så. Jag kan nästan kolla Snapchat faktiskt. Nu är inte jag ensam med att snusse. Eller jag har tappat telefon. Ja, mamma kan vara kvar på i Arvika så. Men ja, det blev lite längre än jag trodde det här videon. Men jag kommer ta avsluta nu och snusse. I love you.
Och vi syns snart. Adjö.